Vänta, får se om man räknar. Det är ju 19 år på företaget. Och här på Ekströms, ju, här i kokeriet, det är 14 år. Man lägger upp jobbet ju på sitt eget sätt. Man kan påverka ganska mycket utom recept. Äter du risifrukt dig själv? Det ingår delvis i mitt jobb, så att jag måste provsmaka, kan man säga. Du måste provsmaka? Jajamän, så. Ja. Manna är bättre, tycker jag personligen. Och saffran, guld, som vi kör imorgon, det tycker jag det är min favorit alltså. Det kan bli nog något som gör något fel på processen, något temperaturgivare, processen blir inte steriliserad eller inte diskat. Det är något sådana där grejer. Då vi får info direkt när vi kommer ut. Sen skriver man upp alla parametrar som finns ju på alla linjer. Och skriver vi det manuellt. Allt lagras ju på dator också, men det vi gör för säkerhets skull, det vi gör manuellt också. Ja, det tror jag på framtiden. Jag kan jobba tills jag blir ju gammal.